Hej Välkommen tillbaka det här är Annika gram Jag ska gå igenom koordinatsystem När två uh, tallinjer korsar varandra så finns det som, som kallas koordinatsystem. Ibland kallas den också X i koordinat. Och när koordin <laughs> Koordinat. Okay. Eh, den som är viktigt att ni ska tänka här är att när vi skriver koordinaten, eller x och i, det som är viktigast. Okej, okay. så börjar vi med x och sen i. Samma som på, på bokstäverna. Okay, vad som är viktigt här är att vi har x här och vi har i. X kallas vi ibland uh, X, uh, vad heter Vågrätt kallas ibland. Eller horisontell linje och Y är ju uh, Blodrätt eller Vertikal linje. Okej, okay? i mitten där, precis i mitten där kallas vi för origo. Om du vill anteckna den så heter den origo och sen eh, i den här ovanpå eh, X och eh, höger om Y, det kallas vi för första kvadranten och den här är den andra kvadranten den här är tredje kvadranten och den här är fjärde kvadranten. Här, X i första kvadranten, X och Y är positiva Boda. Ada kuadran ada xr negatif dan er positif. Oke. Okay. Eh, Tiga kuadran dan ada r negatif. If you ada kuadran dan xr er positif men I er negatif. Oke. Okay. So, om yang saya har dan har pada ada first koordinat. So, theta first po x, the area of fem, yung your n, some rectangle, fair kantig, so, the r fem, ok, po. Om yung sayar nyo, negative 3, ok, 6, yung kan pong tada, so, theta rin your 6 dar, o har ada, 3, negative 3, Där domet är punkten. Det är det som vi ska ju gå igenom med den här egentligen. Viktigaste att du vet hur var den ligger. Ser du två negativa? Nej. Ser du två är ser du negativ 4 och 0. Det betyder i är 0. Här är i är 0. Och här är det negativ 4. Ah, ya must Nisa negative phi ra. Idan har punten. Idan har punten. X r 0. Ok, e r 5. So e accent. E accent. E e accent. Alla x r 0. Ok, e X-axeln alla I r 0. Okej. Okay. Lika med noll. Så so, i X-axeln alla I här är noll. I I-axeln alla X är noll. Om du känner dig bekväm nu så går du till 62 till 64. Och gör uppgifterna 20.01 till 20.08. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.